Tå, strutt, rock, steg. Tå, strutt, rock, steg. Chasse i sidan och rock. Och sidan och sidan och sidan och vänd. Skaff fram, skaff fram, skaff fram, skaff fram. Kick, pull, change, bak, bak. Kick, pull, change, bak, bak. Sidan håll, ihop, håll. Sidan håll, ihop, håll. Rock, steg, krossa, fäll. Med en kvart, med en halv och touch.